Vad är det här? Är det en stentrappa? Ett hus? En borg kanske? Ja, ingen aning. Oh, är det en bänk eller något? Okej allihopa! Hej och välkomna till en ny video! Okej, jag sitter på min stol självklart, men jag sitter... Ja, oh, vem är det? Vem är det? Okej. Vi ska sitta och gissa på vad Rafa Marmota 66661 ritar för någonting. Och här har vi ett ord. Och här är hennes teckning. Vad är det? Add hint. Sol. Vad är det för någonting? Är det te det här? Jag fattar ingenting. Snack. Alltså, vad är det här för någonting? Jag har ingen aning om vad det här är. P slutar det på. Det här är engelska ord då. Va? Alltså, oh my god. Det här kan inte bli lätt. Jag längtar tills jag får göra det här. Så kommer jag äga. Jag lovar, jag kommer äga. Vad är det här för någonting? Det är någon som skriver. Vad är det här? Vad är det? Lamp. Jag har en lampa. Okej. Vi tar bädd. Är det jag som vill rita? Oh my god, det är jag. Jag ska rita en bädd. Okej, då ska vi se. Vi tar och gör så här. Tror ni att de fattar? Om jag ritar så här. Jag hoppas det i alla fall. Och här är vi huvudkudden. Alltså det här var ju inte så lätt som jag trodde att det skulle vara. Åh! Alla gissade att det var en bädd! Och du hör det! Oh my god! Okej. Eve är nästa person som ska rita någonting. Vad ska vi göra? Vad är det för någonting? Ett träd? Nej, det är någon börjar på B. Tree. Det är det ju inte heller. Men det ser ut som ett träd. Vad sjutton är det här? Kan ni säga det? Vad är det här för någonting? Dead tree, human, dött trä, människa. Är det branch? Det känns som att det inte blir... Jumehime gissade det rätta ordet. Och det var en kvist från ett träd. Okej. Okay. Nice. Vi ska se, vem får köra nästa sväng? It's Lily Taylor ska köra någonting nu. Vi ska se, ni får gärna också skriva ner i kommentarsfältet om ni kommer på de här orden direkt. Det slutar på Y. Vad är det här? Är det en stentrappa? Ett hus? En borg kanske? Ja, ingen aning. Oh, är det en bänk eller något? Alltså, vad är det här? Okej. Det är någon som är jäkligt smart och gissade det rätta ordet. Cykel. City. Ja, city. Alltså en stad. Det måste det vara. Yes! Det är en stad med höghus det här. Det skrev city här också. Okej, det där kändes som att det var lite fusk, eller hur? Jag är ju nästan level 3. Snart kommer jag få level 3. Det rätta ordet var city. Nice. Okej, vi ska se här då. För er som undrar vad det här spelet heter så heter det Draw It. Oh, Katty. Hon, sol tänker jag på, men det är inte heller. Smiley. Okej. Nej, det stavas inte så. Nej, det är det inte heller. Det är med G. Happy. Nej, det är det inte heller. Sol. Det är det inte heller. Potatis. Vad är det? Fattar jag ingenting. Och då gråter den. Las. Hur stavar jag det? Ja! Yes! Det var att man garvade. Okej, det var faktiskt lite svårt. Det är lite svårt för er som inte är jätteduktiga på engelska. Men för er som vill och är intresserade att lära er mer engelska ord. Så är det här jättebra sätt att lära sig ord på. Jag vill också rita något mer. Hallå! Det är tre ord och det börjar på M. Det här känns som att det är lätt. Men en låda som är grön. Money. Pengar tänker jag på. Vad är det här? Okej, det är någon som gissade rätt ord. Alltså, ibland kan jag fundera. Vad är vissa saker? En mugg. Katty gissade rätt. Ja, men jag skriver också mugg. Men det tror jag inte heller är. Vad är det ens? Jag fattar ingenting. Map. Jag har karta.
Aha. Eftersom att jag är inne på själva ritsvängen när det gäller typ YouTube. Vänta. Jag tror jag lyser. Nej, det gick nog över. Eftersom att jag Eftersom att jag gillar att rita och köra massa ritspel, så har jag hittat ytterligare, oh my god, hittat ytterligare ett ritspel. Kolla den här coola figuren. Alltså oh my god, vi måste gå dit. Det här är någon som kan rita, som har ritat typ en väldigt rolig figur. Cow belongs to... Okej. Okej. Jag tänkte jag skulle gå lite här på sidan. Försöka rita någonting så kanske folk blir skitimponerade över av att jag håller på och ritar. Vi ska väl se här. Vi måste gå till en rityta som ser bra ut. Vad ska vi rita för någonting då, i frågan? Alltså det är ju en jäkla bra fråga. Vad ska vi rita? Där har vi Cat igen. You know you can TP. TP. Va? TP? Vad är TP? Jag fattar. För istället för att springa omkring så trycker man på musen och så trycker man på T. Så teleporterar man sig. Man ser typ inte det, men jag gör det, okej? Okay? Ska jag försöka börja rita här någonstans? Vad har vi ens för färg? Vad är kulören? Jag skulle vilja ha... Okej, okay, Katte ska rita här. Då ritar jag lite här. Alltså, hur ritar jag? jag vet inte vad de håller på med här. Jag ska börja med en penna kanske först och främst. Vi ritar en människa. Om vi får se om vi kan göra det eller inte. Och sen så får det bli brunt. Brunt hår. Oh my god. Eller skulle vi egentligen kanske rita ett Yumi? Alltså min Roblox-gubbe, det hade ju varit nice. Alltså nej. Okej. Kanske inte världens snyggaste bild. Jag behöver sudda ut lite här, det gick lite fel här. Oj. Vi tar blått till ögonen. Och just det, vi behöver ju ha svart också. Kanske jag ska ha någonting så att man ser att det är ögon också. Vi tar så. Alltså. Den här heter Draw It 2, den här spelet. Alltså nej. Hedda, du lär ju garva ihjäl dig när du ser den här snygga. Eller garva ihjäl dig, du lär väl typ avguda mig efter att du sett den här snygga bilden som jag håller på och ritar. Ta en liten böj där. Näsan kommer här. Åh gud, herregud. Okej, det här är en bild. Jag kan säga det, Hedda redigerar ju mina videos. Det här är en bild på Hedda. Eftersom att det varit en brunhårig människa, så tänker jag säga vi att det här är Hedda. Hedda, den här bilden är för dig. Vad ska vi få färg på läpparna då? Det kanske inte ska vara liksom too much. Oh, nice. Hedda får väldigt fylliga läppar och hon är väldigt glad. Ser ni vad glad Hedda är? Och så får hon lite fräknar också. Jag vet dock inte, jag har aldrig sett Hedda. Oj. Nu råkar jag göra någonting. Jag har aldrig sett Hedda i fräknar. Men jag tror hon har det, kanske. Eller inte. Det återstår att se Heddas reaktion här. Här är Heddas väldigt buskiga ögonbryn just nu. Jag får noppa dem med suddet sen. Okej, okay. Det ser verkligt ut, eller hur? Alltså nej. Men titta, det här ser riktigt bra ut. Vi kanske ska ha lite brunt. Alltså varför är det ingen kulör? Okej, okay, där, nu börjar det bli kulör. Tänker jag bara, allting såg så grått ut. Det här var inte så himla varmbrun heller. Vi ska se om vi drar lite där. Alltså gud. Ja men titta det här, nu börjar det se ut som att det är några bruna ögon här i alla fall. Åh vad fint, Hedda. Ska vi rita Lisa också när vi ändå är på väg? Hedda har ju en hund som heter Lisa. Så vi tar och ritar Lisa på en gång. Vi ska se här. Lisa är lätt att rita. Jag tänker typ så här. Hon har ju typ en nos. Sådär. Hon har stora runda svarta ögon. Som glittrar i månljuset. Det är Lisa det. Åh nej. Där har vi Lisa. Men Lisa ska ha en liten söt tunga som hänger ut på sidan så här också. Där har vi Lisa. Snygg Lisa. Okej. Vi ska se. Hon ska få en krona också. Bara för att hon är så himla söt. Här har vi
Hedda och Lisa. Okej, vi ska se. Vad har Katty ritat för någonting? Oh my god. Har hon ritat den här? Nej. Oh shit. Okej. Vad detaljerat och grejer. Oh my god, vad snyggt. Tycker ni inte att den här bilden var mycket bättre än min bild på Hedda och Lisa? Gud vad konstigt det ser ut. Hörrni. Skriv det ner i kommentarsfältet. Vem var det som vann egentligen? Ha det bra hörni. Hejdå.